Roblox Flush Toy. Kanske det konstigaste spelet i Roblox just nu. Men också ett av de kanske roligaste. Vi ska testa det här idag. Jag har bara sett hur man ska spela det här. Jag har inte spelat det själv. Så det här är absolut första gången vi spelar det. Och ni förstår nog vad vi ska göra. Vi ska springa och hämta lite härliga leksaker här. Så ska vi kasta in det i toaletten och spola ner dem. För att få XP. Oh, och hörni, och här nere längst ner så har vi också quests. Tror det eller ej. Men vi ska alltså hämta till exempel en groda. Som vi ska ta och kasta in här i toaletten. För att då här nere få... Ska vi se. Varför fick jag inte den för? Ah, måste jag klicka på den? Nej, det kanske var fel toy. Det där är grodan, det var inte den med pinnen. Okej, mitt fel. Så vi slänger i den här nu och då ska vi se. Får vi ett av ett där nu? Snälla, ge oss en groda. Varför? Jaha, eller är det så att vi måste göra det i ordning? Kan det vara så, hörni? Jag trodde jag kunde ta vilken som helst. Nej, det är så, hörni. Så vi måste alltså först köra hatten. Sen så ska vi inte ta den, vi måste ju ha kaninen. Kan jag kasta bort den här? Droppa. Hur droppar jag? Ah, ja, vi får spränga i den så länge. Det är inte så långt. Så alltså hörni, spelet går ut på att vi ska få den mäktigaste, coolaste, häftigaste... Men vänta här nu. Va? Nu fick jag ju pengen där. Ah, nu! Det var bara lite delay. Ja, okej. Okay. Perfekt. Så när vi har gjort ett quest då får vi upp ett nytt. Så vi ska ha en till peng. En peng. Vänta, finns det ingen peng? Jo, där har vi en. Yes, så vi ska ta där och så ska vi ta och spola ner den lilla rackaren. Och här är övre, ser vi, oh, vi är redan på level 5 hörni. Vi har levelat upp så pass mycket, alltså det är helt sjukt. Redan alltså, okej. Så vi har nu, ser ni, så man kan få mer quest då om man ökar sin level. Så att vi har en bit kvar, men vi skulle ju bara kunna ta och liksom mosa på här nu ska vi se. Och vad händer om vi tar en trumma till exempel? Ja, ganska bra XP, men jag tror nog spontant att det kan vara så att vi får mer XP av att vi tar de här questsen. Jag vet inte om det är så. Om ni som tittar har spelat det här, skriv en kommentar i kommentarsfältet och förklara gärna hur det är. Men jag tror faktiskt att det är så att man får mer av de sakerna. För att det känns som att det borde finnas en anledning till varför man har det där questet om inte annat då. Vi ska se här nu. Nu har vi 9 XP. Om vi slänger i den där rackaren. Oh, nu har vi 110 XP. Ja. Okej, vi skulle behöva ha en sån där, en lite, vad är det? Ekollon är det va? Eller om det är nöt? Ja, jag vet inte. Ekollon tror jag. Så vi har en av två. Kan vi hitta en till? Det blir lite leta här. Men är jag blind? Eller finns det inget? Oh, där har vi. Yes. Okej. Så nu tar vi den, då ska vi se, vad får vi XP av det här? Kan det vara... Oh, vi är nog till level 6! Level 7 till och med! Okej, okay, så vi måste ju kolla här nu, vad finns det mer? 2 XP finns det... Oh, speed! Åh, oh, nice! Då kan vi verkligen speeda upp också. Vänta, vad är jag nu? Jag är här, yes, så. Okej, okay, så vi ska passa på att använda den här speeden nu medan vi kan. Då bara tar jag någonting här. Vi skulle ju försöka hitta en amerikansk fotboll till dig. Så, och flush it in, baby. Och en tunna. Där har vi det i tunnan. Så egentligen, hörni, då är det faktiskt värt att gå för de här questsen. Om man nu kan det, vill säga. Ta en liten stund, räkna in, titta. Vad är det man skulle kunna ta? Oh, en pumpa. Det tar vi nu bara för att det är Halloween snart. Egentligen ska jag inte ta det, men det struntar vi. Okej, okay. Vi behöver en peng. Vi behöver någon form av... kanon, eller vad är det där för någonting? Där har vi, ja precis. Sånt, 2 stycken av den. Så där borde vi få mycket. Vi slår i speeder, vi har ju faktiskt 2. Okej, har vi en till kanon? Nej, ingen, en sån här blå. Är det en mugg där då kanske? Jag vet inte om det, ja oh, nej jag tog fel. Jag tog en hamburgare istället. Vi ska se om vi kan ta muggen. Men va? Åh, nej. Okej, jag passar på medan jag kan här nu. Så, nej jag kan inte ta dem. Varför kan jag inte det? Ja. Det kanske är för att jag är snabb. Eller vet ni som tittar, skriv en kommentar i kommentarsfältet. Varför kan jag inte ta muggarna? Eller är inte det där en mugg? Ja, vi ska se. Det börjar bli lite dåligt med saker. Börjar det inte? Det kanske spanar in. Det är väl för att folk är så snabba nu. Så vi måste vänta på rätt saker. Vi behöver typ en köttbit. Vi behöver en peng och en härlig liten kanon. Men ja, vi får strunta i det så länge. Vi får väl gå och...
spola ner andra saker under tiden. Men jag tror inte det finns så mycket mer än att då ta och... Vi kan slå i våran speed igen bara för att... det finns ingen store mer än att man kan köpa double speed. Vilket är lite tråkigt kan jag tycka. Vi kör en pumpa till bara för att vi har... Bara för att vi kan. Åh nej, jag gick på fel. Jag kastade fel tråd. Åh nu, kolla här nu. Nu fick det massor med nya saker. Okej, vi måste få snabba. Vi tar en peng för det behöver vi. Så... Och vad behöver vi mer? Vi behöver köttbiten. Vad är den? Där har vi dig. Ge mig den. Ge mig den. Okej, så vi tar den där. Skickar vi den så. Perfekt. Så där jag. Åh, vi önskar att vi kunde nå level 20. Hörrni, ni som tittar. Vill ni att vi ska ta oss hela vägen upp till level 20? Skriv då en kommentar i den kommentarsfältet. Vet jag. Varför inte? Och om inte annat, kommentera vad era bästa Roblox-spel är just nu. Och ert bästa Halloween Roblox-spel. För just nu börjar det närmast Halloween och jag är riktigt, riktigt sugen på att spela kanske något läskigt spel. Jag vet inte om jag törs det, men jag känner lite grann att jag skulle vilja testa på det i alla fall. Så har ni någonting, kommentera det gärna ner i kommentarsfältet. Och har du som tittar inte redan gjort det, glöm inte bort att prenumerera. För så vis missar du aldrig en ny video här på kanalen. Och det är mycket trevligt om du frågar mig. Vi har mycket roligt här på kanalen. Där vi testar massa med nya Roblox-spel. I princip dagligen. Men vi ska se, vad är det här för någonting? Det är nog en knapp, va? Eller vad? Har jag missat det? Finns det ens en knapp? Det borde ju göra det om att den ligger där. Men, oh, där. Där har vi den. Det blir lite svårt att hitta ibland faktiskt. Jag måste faktiskt erkänna det. Men vänta, vad har vi här förresten? Flushed item. Ah, okej. Okay. Så det här är då vad vi har flushat hittills. Så då skulle man också kunna, jag har låst upp 34 av 50 items. Vi skulle ju faktiskt kunna göra som så att vi kollar efter något som vi inte har spolat ner än. Typ en, fast vi kanske inte har fått det. Ska jag ta snabbt och kolla, teddybjörn, något liknande. En sån där har vi väl inte spolat ner, har vi det? Vi ska kolla nu om det blir att vi får upp en item. Ja, precis. Så vi ska försöka tänka till här nu. Det där, en kamera, har jag verkligen spolat ner den? Jag tror inte det. Åh, oh, det hade jag. Åh, oh, nej. Trubbel, tänker du. Den där och pillret. Har vi spolat ner det? Det är lite svårt, för när man tittar på den här... jo, tre stycken. Okej. Okay. Så det är, vi skulle behöva någon nallbjörn och någon runt. Paket skulle vi också kunna kolla efter. Den där och... Det där är nog runt. Oh, det här kan bli bra. Det kan bli bra. 36 får vi... Nej, det hade vi. Åh, oh, nej. Grisen, spargrisen, den kanske är vanlig, jag vet inte. Vi spolar ner dig också. Vi har tagit emojin, vi har tagit ankan, banan. Har vi tagit en hamburgare? Det borde vi ha gjort. Men vi spolar ner den ifall att. Och sen så har vi även den här smörgåsen. Jag vet inte heller om vi har gjort det, men vi testar det för uteslutningsmetoden. I och med att vi inte... smörgåsen hade vi inte tagit. Yes, yes, yes. Men pippifågen då? Har vi tagit den? Okej. Okay. 38. Oh my. Nice. Okej, okay, så vi har flera saker som är runda. Vi har typ en ryggsäck och någonting blått där. Jag vet inte. Jag tror att det är samma som den här. Och den är lite tuff. Men vänta, nu kan vi ta den. Okej. Okay. Okay, snälla säg att det är den. Är det den här? Ja, det var det. Yes, då fick vi både ett item och ett quest. Och nu har vi även låst upp ännu en, vad ska man säga, nivå, ännu ett quest som gör att vi levelar upp ännu fortare. Men vi är uppe på 40 av 50 items. Har vi tagit fotbollen då? Det kanske vi inte har gjort, hörni. Vilken miss om vi inte har tagit fotbollen. Alltså det vore ju skandal. Det vore ju skandal. Nej, det hade vi tagit. Ja, bra. Konan. Kan vi ha tagit den? Boken kanske vi inte har tagit. Om vi går in och så testar vi det. Ska vi se. Vad har vi då? Vi har ju alla de lättaste avklarade. Det är raket kvar här nu. Och en kona. Kona har vi. Det måste vi ha. Eller har någon tagit den nu? Nej, där ligger den. Det är en kvar. Oh, yes. Hoppas verkligen nu. Om vi håller koll här nu på vänstersidan. Och yes, det var det vi behövde. Så vi får bara 9 items från att låsa upp alla. Oh, vi har till och med lagt in coffee bean. Den är rare. Ja, det måste vi vara nöjd över. Väldigt, väldigt nöjd över. Jag måste snabbt ta och titta här nu. Om det skulle kunna vara... Vänta. Det där var en emoji. Ja, den droppar vi. Oh, men vänta. Det är då. Den lilla pandan kanske vi inte har tagit.
Då är vi uppe på 42 items. Yes, sir. Citronen. Åh, vänta. Nej. Släng bort det. Hur droppar jag? Kan jag droppa dig? Ah, nej. Om han tar den där nu då blir jag ju ledsen. Citronen, det hade vi tagit. Men den här... lilla kaninen, kommer du vara nästa item för oss? Nej. No. Oh, den här hörni, den har vi verkligen. Det vet jag att vi inte tagit. Vi har kistan. Nice. 43. Vi måste ju försöka slå rekordet nu. Vårt personliga rekord. Genom att låsa upp 50 av 50 items. Tror du att vi kommer klara det? Vill ni att vi ska klara det? Kom ihåg att trycka en tumme upp på videon. Okej, vad har vi kvar? En trumma. Det tror jag vi har tagit. Men vi ska se om det är... Nej. Vi måste försöka göra utslutningsmetoden. Det är ett paket. Det är typ ett äpple. Det är någon form av björn och en raket. Den här runda saken kan vara vad som helst. Det är nallebjörn och en rund sak till. Så mycket runda saker skulle vi kunna ta. Men jag skulle vilja ha en påfyllning av saker. För det känns som att vi har plockat allting här nu. Det där kanske vi inte har plockat. Jag vet inte. Vi ska kolla. Det kan vara så att den är redan varit i... Ja, det har den. Nej. Men frågan är då, när fylls saker och ting på? Det kanske är när man har kört slut på tillräckligt många. Så egentligen kanske det bara är för oss att fortsätta... Fungla på här nu. För att få bort så mycket som det bara går. Det kan vara så, jag vet inte. Vi ska se. Jag skulle ju ha kunnat gått för mera quests. För att låsa upp snabbare. Men ja, så smart var inte jag. Okej. Där har vi hamburgare. Konstigt nog kan man inte ta upp de där kopparna. Vilket är lite tråkigt för... Jag hade ju sådana tidigare på questen och inte kunde använda det. Och det vet jag inte varför. Det är riktigt så. Men det är kanske en bugg, vad vet jag. Tunna, anka, en knapp. Vi har ingen av dem. Nej. Vi har inte ens jordglob heller. Ja, vi får bara mata på här. Nej, vet ni vad hörni? Jag kommer nog inte ta och klara det här. Det är så pass långt kvar. Vi hinner inte med att låsa upp alla. Okej. Jag ska bara se om jag kan få någonting nytt här. Jordglob. Den har vi i och för sig tagit. Nej. Men vänta, dig har vi inte tagit. Kronan. Oh my lord. Jag som hade tänkt avsluta nu. Men nu fick vi nummer... Nej, vi hade redan tagit en krona. Nej. Men här då. Vattenmelon. Har vi tagit dig? Nummer 44. Oj. Okej, vi måste snabbt kolla vad. Ja, tårta har vi inte tagit, det kan jag garantera. Det har vi inte tagit. Så där är vi på nummer 40. Va? Har vi tagit den? Ja, men alltså vadå? Vänta, nu är jag helt snurrig här. Vad är det där för någonting då? Ett hjärta. Det borde vara en av items som vi inte har klarat. Nej, men va? Alltså, vad är det här nu? Vad är det här som pågår? Vi måste kolla. Vi har teddybjörn, paket, äpple. Ja, och raket. Ingen raket. Inget äpple. Om det nu är ett äpple, jag vet inte. Ska man kanske ha tur att de spanar då? Jag vet inte riktigt. Hörni, jag kommer faktiskt ta avrunda videon där. Jag trodde vi skulle kunna klara det trots allt. Men vi får ta och ge oss. Tusen tack för att du har tittat. Hoppas vi syns nästa video. Och glöm inte bort att ni är bäst. Ha det bra nu. Hej då!